Namaste, yogis och vänner. Jag tänkte vi skulle göra ett skönt stretchpass för höften. Så vi ska börja på rygg. Och det är bra om du har ett yogabälte. Har du inget yogabälte så går det lika bra med en handduk eller ett skärp eller någonting. Så ska vi börja med att ta knäna in mot bröstkorgen och göra små cirklar. Se om du kan hitta en lugn andning. Kanske kan du komma igång med din ujjayi-andning, ujjaya. Så stannar vi där. Så ska vi göra happy baby. Så vi tar fötterna och kommer upp. Och det här kan, om du inte når dina fötter, så kan du alltid använda ett bälte och hålla. Tänk att fötterna vill upp mot taket, men händerna säger nej, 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 ni ska komma neråt. Så håller ni bara i höger fot och sträcker ut vänster eller håll vänster fot i golvet. Du får experimentera och känna vad som funkar bäst för dig idag. Och så kommer vi in med vänster ben. Och håller en vänster fot och sträcker ut höger eller sätter höger fot i golvet. Återigen, experimentera vad som är bäst för denna sidan för dig. Kom in med höger ben. Sätter fötterna i golvet. Tar ditt bälte igen. Sätter den om höger fot. Sträcker ut genom hälen. Antingen stannar du här eller sträcker ut vänster ben. Prova dig fram. Når du höger stortå så kan du hålla om höger stortå istället för bältet. Försök känna att du hittar ett ställe där du sträcker ut mitten av lårmuskeln här. Så du inte jobbar och drar i muskelfästena. Se om du kan slappna av i axlarna. Lugn andning. Så ska vi låta foten glida ut åt höger sida. Och då har du vänster hand uppe på höften. Höger ben går ut. Se till att vänster skinka är kvar i golvet. Slappna av i axlarna. Lugn andning. Så kommer benet in, andas ut, släpper ut benet och kommer in med vänster. Och så tar du där du når, med bälte eller utan bältet, bestämmer vad du ska göra med det andra benet. Försök slappna av i axlar och skulderblad. Försök igen känna att du sträcker ut mitten av muskeln och inte muskelfästena. Ska vi gå ut med benet till sidan, antingen håller du kvar om stortån eller håller om bältet. Höger hand uppe på höften, du måste använda höger hand till att pressa höger skinka i golvet. Gå bara så långt ut med vänster ben så höger skinka är kvar i golvet. Håll inte andan utan andas lugnt och stilla så att kroppen kan släppa taget. Kommer in med benet. Släpper, andas ut. Båda knäna in till bröstkorgen.
Och ta tag om baksliden så du kan svinga dig upp och över till yogahunden. Kanske vill du promenera ut hunden lite grann. Kommer fram med fötterna till händerna. Böjer på knäna. Håller om armbågarna. Bara känna att du kan chilla här lite. Slappna av. Så böjda knäna bra. Släpper ner händerna. Rulla försiktigt upp till stående. Huvudet sist. Aktivera fötterna, benen. Öppna upp mellan nyckelbenen. Tänk på var huvudet. Andas in. Armarna kommer upp. Andas ut. Fäll framåt. Andas in. Sträcker ut ryggen. Andas ut. Kliver bak med höger ben. Höger knä i golvet. Sjunker fram här. Är det svårt så kan du alltid ta block eller något annat hjälpmedel du har hemma. Håller här. Bakre foten i mattan. Och så lyfter vi bakre benet från mattan. Sätter ner. Lyfter. Sätter ner. Lyfter. Sätter ner. Lyfter. Sätter ner. Lyfter. Sätter ner. Fint. Kommer upp i hunden. Kommer fram med höger fot. Sätter ner vänster knä. Hitta längd. Lyfter vänster knä. Sätter ner. Självklart om det inte funkar låter du knät vara kvar i golvet. Vi lyfter igen. Sätter ner. Lyfter. Sätter ner. Lyfter. Sätter ner. Lyfter. Sätter ner. Kliver fram. Andas in. Andas ut. Andas in. Lyft upp dig. Andas ut. Andas in. Andas ut. Fäll framåt. Andas in. Sträcker ut ryggen. Andas ut. Vi kliver nu bak med vänster ben. Så ska vi komma upp i krigare två. Försök att få knät att peka över andra tredje tån. Du justerar det med utsidans lårmuskler. Få armarna så långa som du kan. Pressa bakre foten i mattan så du stärker bakre benet. Drar fötterna mot varandra. Så ska vi fälla över höger ben. Höger hand i golvet. Om du kan, annars under armen på låret. Jobba bröstkorgen upp mot taket. Vänster arm rakt upp. Försök dra bröstkorgen upp mot taket, stärka ben, dra fötterna mot varandra, glöm inte andas. Andas in, kommer upp, höger handflata upp, fäller bakåt. Andas in, sträcker på benen, fötterna parallella, händerna i midjan, andas in, andas ut. Jobba med fötterna och låren här. Aktivera lårmusklerna. Försök få lång nacke. Sug in magen. Notera om du översträcker baksidan av knäna. Då måste du mikroböja lite i dem. Så att du inte sliter på baksidan av låren. Andas in. Kommer upp. Andas ut. Krigare två på vänster sida. Justera fötterna. Sjunker ner. Dra. Väcker skulderbladen och får långa armar. Tänker på vad knät pekar in med revbenen. Känn att en höft öppnar. Igen, fäller över vänster ben. Antingen under armen på låret eller handen i mattan. Höger arm rakt upp, jobba bröstkorgen upp. Stärka ben. Andas in, kommer upp. Vänster handflata upp, fäller bakåt. In med revbenen, sug in magen. Andas in, kommer upp. Sträcker på benen, fötterna parallella. Fläta upp fingrarna bakom ryggen, andas in. Andas ut, fäller framåt.
Aktivera benen, sug dem mot varandra, fötterna mot varandra. Lugn andning, försök ha blicken på en punkt. Andas in, kommer upp. Andas ut, händerna i midjan. Ska vi komma över? Så vi kan göra triangeln, trikonasana på höger sida. Tänk på att höften kan inte röra sig, det är låren som rör höften. Så nu vill vi höften till bakre foten. Så vi skjuter detta benet bakåt och fäller över. Försök att få sidorna så lika långa som möjligt så vi inte böjer och rundar här. Så. Lika långa sidor, in med revbenen, sug in magen. Låt handen komma där den kan. Behöver inte komma till stortån, där den kan. Jobba hellre med sidorna här. Mycket mage, svansen mot bakre hälen, andra armen upp. Andas in, kommer upp. Händerna i midjan. Nu vill jag att du jobbar den övre axeln verkligen upp mot taket. Och så böjer du på detta benet, hoppar in. Du får inte flytta foten, så var beredd på att kolla var foten går. Den ska vara där den är. Och så jobbar du mycket med utsidan av detta benet, från knät upp till höften. Jobbar den in mot mitten, utsidan här och bakåt. Och så kom du ihåg, den axeln upp. Så kommer vi in i en variant på halvmåne. Så lägg tyngden i höger ben. Och så kommer vänster ben. Behöver inte gå längre än så här. Trilla inte ner nu med bröstkorgen i golvet, utan axeln upp mot taket. Blicken på en punkt, gärna kanske neråt. Och så går du bara så långt som det funkar för dig. Tänk på ditt stående ben, så du inte böjer här. Hitta styrka. Kommer in. Kommer ner igen, krigare två. Sträcker på benen. Och vi kommer över på andra sidan. Sträckta ben. Kommer du ihåg vad det var som fick höften att röra sig? Just det, benen. Försök att hålla sidorna lika långa. Fäller över vänster ben. Triangeln, trikonasana. Och så låter du armen komma där den kan. Och den andra armen kommer upp. Andas in, kommer upp, händerna i midjan. Nu är det denna axeln som ska upp mot taket. Hoppar in, håll koll på din fot så den inte flyttar sig, lårmuskeln. Och så lägger du tyngd på det stående benet. Axeln upp mot taket, starkt stående ben. Lyft bara det benet så mycket som det känns okej. Det går bra att stå här också. Bara jobba där du är, det kommer. Ju mer du övar, efterhand kommer det. Böjer på vänster ben, kommer in. Sträcker på oss. Nu gör vi sidan varsin gång till. Du som vill gå kanske djupare vill ha ett block i närheten. Kolla nu så. Foten, alla fem tår pekar mot kortsidan. Håll koll. Den axeln upp mot taket. Hoppar in. Lägger tyngd på höger ben om det är ditt stående ben. Och så lyfter du. Och så titta inte upp mot taket ännu. Och så går det så långt det känns okej för dig idag. Kanske vill du sätta ner under handen i mattan på blocket. Suger in magen. Kanske vill du låta den övre handen komma upp mot taket. Oj, det är svårt. Ibland är det svårt med balansen. Men det är bara att öva. Böjer på det stående benet. Kommer in i krigare två. Och så får vi göra likadant på andra sidan. Ta med dig blocket. Kommer ihåg nu, framsidan parallell med långsidan av yogamattan så du inte trillar ner i golvet. Ju mer du håller koll på alla delar, ju lättare blir det sen att komma ner med handen. Istället för att du kommer in här och sen ska du försöka komma upp, då är det lättare att tappa balansen. Så håll koll på foten, låren, tyngd, överkroppen, whoops. Och sen bara lägger du kroppstyngd. Starkt stående ben, sug in magen, tänk på vad du har över axeln, tänk på var du blicken, hur går det med andningen. Spänn gärna det lyfta benet också, det ger hjälp. Sug in magen och kom försiktigt ur. Bra, sträcker på oss
och kommer in i hunden. Ibland är det bra att göra övningarna, repetera dem flera gånger istället för bara göra en gång. Sätter dig ner, så ska vi öppna upp mellan benen. Jag vill att du tänker att låren här jobbar bakåt så de inte trillar in. Och då kommer vi inte in i höften så djupt som vi vill. Så låren bakåt, tårna upp mot taket, suger in magen och fäller framåt så långt det går. Och så sätter du händerna där du behöver. Hitta längd, sug in magen. Andas in, kommer upp. Andas ut. Bena ihop. Nu ska vi göra Jano Shishasana. Så vi böjer vänster ben. Är benet högt upp eller sett och någonting under som det kan vila emot. Andas in. Armarna kommer upp. Andas ut. Fäller framåt. Försök få en så jämn och fin båge i ryggraden som möjligt. Så du inte stannar här och hänger. Utan kommer du hit, tänk då längd. Längd, längd, längd. Vi vill skapa rymd i kroppen. Inte trycka ihop den. Det gör vi resten av dagen. Så öppna upp. Och så, ju mer du öppnar upp, den kommer det. Men inte sitta här. Glöm inte andas. Andas in, kommer upp. Andas ut, vi byter sidan. Känner, andas in, armarna kommer upp, förlåt, andas ut. Känner att det benet som är sträckt är aktivt. Så tårna upp, hitta energi genom fotsulan. Känner att låren är med, suger in magen, försöker hitta längd. Och så glöm inte andas. Andas in, kommer upp. Andas ut. Sätter ihop fotsulorna. Och knäna högt uppe. Ta dina block. Och sätt dem under. Och behöver du inte det så tar du bort, så skippar du dem. Se om du kan jobba fotsulorna upp mot taket. Andas in. Andas ut, följer framåt. Andas in, kommer upp. Andas ut. Lägger dig ner. Så tar vi en kort vila. Och känner att vi tar vara på det vi har jobbat med höften här nu. Och känner att vi har fått igång cirkulationen i höften. Lugn andning. Och har du yoga-andningen så släpper du den och återgår till ditt normala andetag. Sakta röra på fingrar och tår. Du som vill, sträcker på dig
Rulla sedan över på höger sida med knäna in till bröstkorgen. När du ligger på höger sida så tänk på tre saker du är tacksam över i livet. Så kommer du sakta upp till sittande. Tack så mycket för att du yogat tillsammans med mig. Hoppas det känns skönt i höften. Gör gärna denna sekvens flera gånger för att känna att det ger resultat. Och upprepa gärna övningarna så lär du dig om snabbare. Tack så mycket. Glöm inte att prenumerera på min YouTube-kanal. Vi ses snart igen. Hejdå!